Hej, jag heter Hampus Nessvold och den här sommaren ska jag på riktigt göra sommaren. Allt det där jag alla andra år bara pratat om ska nu ske, och det tillsammans med mina bästa vänner. Välkomna till Hampus gör sommaren. Halli, hallå, sorry att jag avbryter den här lilla klippet här, men Hampus här, han till höger där, vad ser du tittar på just nu? Så här, vi skulle paddlat på någon harmonisk å i solsken var tanken, men vad kom i vägen då tänker ni? Jo, svensk jävla sommar var vad som kolliderade med den tanken, så att ja, Nor föreslår att vi skulle gå till Vasaskeppet och fika istället, så att där är vi nu, rulla på. Åh, fy fan. Hallå? Vi sätter oss fika i skeppet. Ja. Säger vi om lite torkad fisk då? Ja, men ta det där så tar jag bullarna. Vad känner du för hur det här utvecklar sig? Vi gick från att paddla, nästan paddla, till att sitta här. Jag tycker det är skitmysigt. Jag älskar ju museet, men jag tycker också det är väldigt kul med... Ja, men det är ju kul det här, för att, du tycker inte det? Men jo, men jag är inte så kulturell. Men det är inte kulturgrejen kring det. Det är att det är så här, alltså på riktigt är det helt fascinerande att det här skeppet är liksom så välbevarat. Alltså eftersom det tog liksom, ja men det sjönk så fort. Det känns som att du försöker vara gullig nu och så här anstränga dig när det gick åt helvete. Nej, men jag älskar det här jävla skeppet alltså. Jag tycker det är så jäkla ballt att det finns. Undrar du vad leva på den här båten? Vad var det, 1500-talet? Det var ju inte sånt här gifflar eller något, tror jag inte. Nej, inte saft heller kanske. Men man tänker, alltså det känns ändå lite romantiskt. Torkat kött och så här. Hampus! Nor! Hampus! Ja! Jag tror vi förliser! Vad sa du? Det verkar som ett kanon! Luckorna är för stora! Jag har lossat dem på baksidan. Har du druckit upp allt ditt nu? Det är lite en dag. Hampus! Nor! Jag tror det läcker in vatten i kanonportarna! Nej, jag har skjutit ut dem. Ja! Och eftersom det är 1600-tal kan vi inte ringa våra föräldrar! Nu gör vi! Men vi får göra röksignaler. Nu dör vi, Hampus! Nej! Nor! Ett, två! Nor, nej! Tre! Men blir du stressad att sitta här och inte göra någonting? För att du gör ju typ 1000 saker annars. Nej, det är ganska mysigt tycker jag. Men kan du inte berätta, alltså, om det är någon som inte vet vem du är. Mm. Vem skulle du själv säga att du är? För att du gör ju både programledargrejer, skådespelare, komiker. Jag skulle definiera mig som skådespelare och komiker. Det är det som är mitt jobb. Och sen så gör jag både så här programlederi på radio och tv. Och ibland spelar jag på teater, så nu är det Karlsson på taket. Mm. Men vad får du ut av, nu har du gjort Karlsson på taket till exempel. Mm. Vad får du ut av att spela lillebror? Alltså får du ut någonting på personligt plan av att göra? Ja, dels är det ju så här, när jag gör filmroller så är det ofta så här, ja du ska spela en tjej i din egen ålder som ser ut som du och pratar som du. Alltså det är så, det finns ju ingen liksom utmaning i det. För du hade typ 5 bröder eller någonting, eller hur många bröder? Nej. Du kan väl ha hur många bröder som är? 3 bröder. Nästan 5, gud vad roligt. Ja, du är yngst. Nej, det är 2 äldre och 1 lillebror. Okej, det är inte bara du som kan liksom om öl och så. Jag har också lite kunskap. Mm. Det här är alltså up to date torkat kött. Mm. Och det här är 400 år gammalt smör. Det är så ballt. Alltså är det inte fantastiskt att hålla i det? Jag vill hålla i det. Jaha. Men jag tänkte 400 år. Hur fan har man bevarat det? Jag blir besviken. Va? Det luktar båt. Kära. Tråkigt. Åh, jag trodde det skulle lukta så här riktigt jävla ruttet smör liksom. Du vet, som så här lagrad ost kan göra. Men inte mögel. Är det mögel? Lite uppfriskande. Vill du ha torkat kött? En ny doft kanske. Mm. Men det har jag ju smakat på innan. Det tycker jag inte är så tråkigt. Men inte från det här museet där vi sitter. Mm. Det är gott.
Salt. Det är jättegott. Det här är ju viltkött, eller? Nej, men vad fan? Men vad är din favoritsommaraktivitet annars förutom att gå på Vasa? Fisk, grillad fisk eller rökt fisk och dricka snaps. Så här gör de alltid på golftävlingar. Men nu är du inte och spelar riktig golf. Och så drar de så här i byxbenet.